Hej, välkommen. Det är Tabata-träning på gång. Ja. Fint. Du vet ju vad som kommer. Du vet skall. Ju. Det vet inte jag, men... Du vet ju hur det brukar sluta. Ja. Det är med en argsint blick. Som en blöt fläck. Det är sånt här som händer hey. När vi spelar in. Det kommer in en hund. Eller någonting. Ni är också helt okej faktiskt. Final countdown, de fyra sista. Tack för idag. Tack för idag.